Och när jag tittade in genom fönstret och garagedörren och fönstret och fick se bilen för första gången, det var ju en upplevelse alltså. Ja, det var stort. Hallå, hallå! Hej, hej. Hur är läget? Det är bara bra då. Ja, härlig varm sommardag idag. Idag är det bland det bästa det har varit nu hela sommaren. Ja, jag vet inte om vi ska kalla det sommar. Nej, men om man ska gå efter almanackan så är det ju... Fortfarande sommar, ja. Då är det fortfarande sommar, Ja. det kan man säga. Varmt och skönt. Jajamän. Och då när det är varmt och skönt, då åker man cab. Man kan göra det, ja. Jag kan göra det i alla fall. Ja. Och vad har du för härlig bil här? Det är en Ford Taunus P3, 17M, 64 års modell. Ja, jag har aldrig sett en sån här. Har du gjort det så vad jag vet nu så är det den enda i Sverige. Den enda? Original, alltså det är inte Ford som har byggt den, men det var en annan firma som byggde. Annars finns det ju en del hemmabyggen, det har jag sett. Men jag tror att detta ska vara den enda som finns kvar. Det är inte någon speciellt stor bil, eller? Nej, det är det inte. Nej. Ändå jag tycker han är rymlig när du sitter i den. Jag köpte den nere i Malmö och det är nog 18 år sedan nu. Och då sa jag köpte den av att han minns när det fanns 4 nya cabbar till salu i Malmö, på Ford i Malmö. Jag tror det bara det är de 4 som har funnits i Sverige. En utav dem sa han var skrotad och det är ju denna då, så var det en till som senare gick till Norge. Plus en till då som han trodde eventuellt gick upp på Sverige till som objekt. Men där vet jag inget mer om den så. Jag har ju inte hört något om den och det är ju 18 år sedan nu så vad som hänt med den vet jag inte. Kanske står i någon garage eller loge någonstans. Jag misstänker att det kan vara så. Men hur kommer det sig att det blev Ford då? Jag tror det när det var dags för mig att ta körkort. Farsan hade en Taunus. Då blev det. Sen kände vi en Fordhandlare här i Jönköping lite grann. Då. Han hade kontakt och då köpte jag. Min första bil var en Taunus. Det var en 64 där med en blå. En blå, ja. Jag köpte för 1000 kronor då. Det var nog 72 tror jag. Så, sen har det fyllt på har det blivit så att jag tycker det är skönt att köra med så. Sen har det blivit då, jag hade man den som Taunusen då som sommarbil, sen hade man en, jag kallar för vinterbil. Det kunde varit en Falcon, det kunde varit en Volvo, lite sånt som man körde bara på vintern med. Så var det Taunus. Har cabben varit en drömbil eller? Ja, det var det. Jag har sett en annons då i en litet häfte, Taunus-tidning. Jag tror det var nere i Borås. En cab till salu då. Jag ringde, vi bestämde träff. Jag skulle åka ner då på en lördag och titta. Då ringde han till mig fredag kväll vid 11:30 och sa jag har sålt bilen. Då trodde jag det får jag ju aldrig någon chans mer att köpa en cab. Jag var ju både arg och besviken då att jag inte missade den chansen. Och sen har jag en kusin, hans kompis, det var många år senare, det var ju då 02 tror jag det var. Då ringde han kusinen då till mig, då har hans kompis fått syn på annons på eBay eller på datorn i alla fall. Nu fick jag en ny chans, jag tänkte det får jag ju inte missa. Det var ju detta nere i Malmö då. Då bestämde vi att vi åker ner och tittar på jag och brorsan då. Så blev det på så sätt, då köpte jag. Så jag var ju bara rädd att någon annan skulle se den då på internet då. Att jag hade tur då. Det var ingen annan som fick nys om mig. Där ser du. Där stod han när jag tittade på bilfirman eller där. Ja, 01 var det till och med jag köpte den. Och när jag tittade in genom fönstret och garagedörren och fönstret och fick se bilen för första gången, det var ju en upplevelse alltså.
Ja, det var stort. Men den här är byggd i Tyskland, va? Den är byggd i Tyskland. Det var ju en firma som hette Karl Deutsch som byggde, så det är ju inte Ford som har byggt. Jag visade den Karl Deutsch-tidningen. Så det var ju andra tal som med han byggde, va. Den skylten är fram i motorrummet. Mm. Det är ju bevis då att det är en äkta. Mm. Ja, det är inte den här heller. Här. Och det är en kupé. Den är ännu mer ovanligare än cabben. En kupé? Ja, du ser det är ju rundade rutor. Mm. Där är det ju. Sen fanns det några specialbyggen med, va. Men där ser du några cabbar, va. Jag vet inte, det finns ju kromade kransar runt lyktorna, men det vet jag inte om original, om det var det eller inte. Men det kan vara sånt som han har gjort där. Så här står det hur många de byggde, cirka 150 stycken. 150 stycken cabbar? Ja. Och här då, när den tidningen kom ut, 96, då stod det att det finns cirka 30 kvar. Och detta är en av dem då. 30 i världen alltså? Ja, i världen, precis. Det sa sen min kusin sen att han trodde aldrig jag skulle köpa. För han begärde rätt mycket, tyckte jag att det var mycket då, va? Men som sagt, jag har inte ångrat det idag att jag köpte den alltså. Kusinen då, han hade hittat en annons i Tyskland på en cab, Taunus-cab. Den begärde de 50 000 euro. Oj! Och då tyckte jag, men de bilderna man såg, då tyckte jag min var bättre än hans. Sen har jag bytt grillen, det fick jag tag i ny, så det har jag satt på. Den var det här mellan 61 och 64? Alla såg ut sådana. Det ser ut som en mustasch nästan. Ja, det kan man säga. Och de här hornen, det är ju special i och med att det är TS. Så det har jag köpt nya. Vadå nu? TS? Den heter 17M TS Sport. TS, det är ju lite mer lyxig utrustning och sånt. Så både cab och en TS på en gång? Ja. Som sagt, horn. En vanlig sedan då, det är ju inga horn till exempel. Och sen är ju motorn, det är tvåportsgasar på TS. Sen är den då lite mer hästar. 70 någonting. Och mot en vanlig då är det typ 56-50. En krom eller aluminium, den här, det var också bara på TS. Mhm. Det är ju bara vitt annars. Det står ju TS där. Även då har sagt lyktorna, det har jag köpt. Det fick jag tag i nya på bägge sidor då. Och gallers där också, det var för att skydda lyktglas. Ja, det är ju stenskott. Ja. Det är ju extra tillbehör liksom. Du ser den kromade listen här. Ja. Det är ju tillbehör. Det köpte jag ut en som var med i Taunusklubben då som vi hade. Han hade nya. Det är nya snabbringar på till exempel. Sen kan till och med att handtag kan jag nog vara bytt med helt nytt. Där har du den skylten. Det är bevis då att det är en äkta. Om det var byggde cirka 150 och detta var nummer 137 så är det en bland de sista. Mm. Har du gjort någonting här inne då? Nej, jag har nog inte gjort något då. Han var i detta skicket. Men motorn är inte 100 kanske ren och så. Den används ju. Ja, det gör den nog. Sen har jag tappat lite sen brorsan gick bort då för 4 år sedan så har jag tappat lite. För han var ju väldigt kunnig alltså. Så blev det några problem då så fixade han det alltså. Och hur ofta använder du den här förresten? Nej, det är inte mycket då. När vi gjorde har det inte varit några träffar eller marknader och sånt va? Så det blir bara runt omkring här i stort sett. Det fanns ju treväxlade med, den första 61-62 i alla fall. Det var ju treväxlade. Och sen var de med, ja det är ju parkering. Parkering, ja just det. Sen är det ju hel och halv. Mm. Och sen är det vindtakan där. Ja just det. Det är rattväxel på den här? Ja det är det. Och den här är fyrväxlad då? Fyrväxlad. Den är fyrväxlad men det första var ju treväxlade.
Ser ut som en jänkare nästan på insidan. Ja, lite åt det hållet. Ja. Men ser en vanlig Taunus ut så där också på insidan? Eller det här Det fanns olika, nu är ju detta galon här, men det fanns det med tyg och sånt, olika färger och sånt och mönster och sånt. Och sen de här kuddarna, det köpte jag på en marknad i Falköping. Mhm. Jag tycker det passar här. Det passar jättebra. Och även då de här kuddarna, den ena hade min faster sytt och sydde, jag fick tag i ett mönster, så sydde hon kudden. Och det var nog den bruna tror jag. Och sen den köpte jag på en marknad också i Falköping. Fick jag tag i. Ja, en Taunus det också ja. Ja det är Taunus, det är ju därför jag har den där. Tjockleken här på tröskeln, det ser du här. Oj. Det här är, annat går du hit ungefär. Så detta är ju extra. Det är förstärkning på i och med att det är cab. Och även här under med är lite extra stag. Det är ju inte på original där. Ja, det är förstärkning på bägge sidor. Men det var inte något vidare jättebekvämt baksäte? Nej, det är det inte då. För vi ska se här, om jag tar den här så kanske det går att se hur tunt det är. Oj. Det är ju ingenting. Nej. En snusdosa är ju tjock. Ja. Men vi ska göra så får du se precis hur det fungerar. Så. Jag måste gå in och sätta mig för sen så är det ju fästas med 2 hakar eller vad man säger invändigt här. Så. Sen är det här, men får man ju över det här. Det ska se lite finare ut i någon typ av galon är det väl. Men här vill nästan att det är lite när det regnigt eller så. Men har du varit och tömt Sverige på delar till den här nu då eller? Ja, man åkte ju. Alltså, vi har ju varit i Onnaboda där utanför Örebro där. Där var vi kanske nästan 20 år. Oj. Jag och brorsan och vi åkte då på. Och sen har vi varit nere i Wheels and Wings nere i Varberg. Och även då här inne på Elmia. Det brukar ha ändå, det skulle varit idag förresten, om inte där coronan hade slått till så hade det varit. Så det brukar jag åka på nu va. De sista åren har man knappt hittat något till Taunus. Nej, det finns inte så mycket delar. Nej, det gör det inte. Men har du mycket delar då? Ja, det är jag. Jag har, du ser en dörrsida där till exempel. Sen har jag en ny kylare. Aj. Sen är det mycket plåtdelar. Här har jag en del plåt. Herregud vad grejer du hade här. Ja. Är det bara att du får? Det får jag, ja. Bara Taunus? Ja. Och sen är det bromscylindrar här lite, spindelleder och massa glas till. Det här är till kombi 63, 64. Sen har jag här vita glas till exempel, det var till 61an. Jaha. Det var det vita glas, blinkesglas här. Det har jag köpt på mig, det är lite kul att ha. Och här har det en del till korvfångaren. Ny del. Oljefilter har jag här. Det ska ju passa tror jag till Volvo. Ja, sen är det då några generatorer och några startmotor, men det är ju begagnade för sig så. Nya 17M-märket, kromat. Det var det de hornen jag bytte, nej det är nog nya horn där med då. Gummilistet till dörren tror jag det är det. Man är nyfiken på vad jag har för något. Det är som julklappsuppdelning det här vet du. Vattenpump. Ja just det. Ny. Bra att ha som man säger. Där har jag en ny lykta till då. Det ska vara mycket till innan du får stoppa din bil. Ja, när man har ett par, 3 bilar som kör med då måste man ju skaffa delar. Det är sådana du kan ha flaggor på. Så att du kläms så där. Men jag har ju inga flaggor. Men det är också sån tillbehör som kan vara kul grej att ha. Det fanns ett extra tillbehör med i reservhjul. Du har som en bensintank. Har du sett den en gång? En rund? Nej. Det kan vi titta på. Bensintanken är lite. Du ser den här. Jaha. Det är ju en speciell tillbehör.
Men du ser det märket, det är ju Tanus. Vilket roligt tillbehör. Ja, jag tycker det. Men du samlar på såna här bilar eller? Ja, jag har ju objekt som står här borta, det är 5-6 bilar. Taunus? Ja. Var det någon speciell årsmodell då eller? Nej, det är ju en P3, 61-64. Har du en PV stående där nere eller? Ja, denna start, det är en 54, men denna start länge. Den fick jag på Smålandsbussen gratis om jag hämtade den. 1972 tror jag. Så den har stått där sedan 1972? Ja. Ja, men du måste ju gå ner och titta på den med. Här har du fyndörr alltså. Men samma vitfärg? Nej, det är det inte. Den är lite mer gråare tror jag. Så det är inte original, det har brorsan lackat av. Men de är rätt ovanliga fyndörr som är. Där rinnade du in till? Ja, du ser den de blev påkörda. Men vad hände då? Nej, det var i en rondell, jag vet inte vad mitt fel. Det var en som kom rätt fort och körde så. Eller jag körde ut för tidigt. Det gick så snabbt så jag kan inte säga vems felet var egentligen. Jag har inte gjort något mer vid den. Jag försöker att sluta på något sätt. Men. Sen är det något mer jag skulle vilja ha. Det är grenrör. Det spräcker. Det är väldigt svårt att få tag i. Jag kan visa här hur det spräcker. Så de går bara rakt av där då? Ja, det är ju, säga sjukdom, det spräcker lätt. Och jag har 2 till där, det är spräckna där med. Så det är ju något jag vill ha tag i. Både till enkel och tvåports. Förgasare ja. Ja. Så har du ett grenrör hemma då ska man kontakta mig då? Precis. Det jag vill då betala för. Så ska du inte säga. Nej, ta bort det. Nu är det ju bara ett objekt. Va? Alltså, det var meningen egentligen att jag skulle gjort det i ordning, men det bidde inte. Han var lite mossig på huven. Ja, mycket. Nu har jag bara till att ha lite delar och sånt i. Men det här blir aldrig en bil igen va? Nej, det blir det inte. I och med att jag har inte brorsan som kan hjälpa mig längre. Så han får stå här som ett monument med mina bilar. Den är en speciell bakande på här. Det är ju en dörr. Du öppnar som en vänsterhängd. Du öppnar här. Ja. Nej, jag vill inte ta för mycket nu. Men det fanns olika modeller. För det första då, den dörren. Va? Sen fanns det ju, kommer du öppna eller lucka upp och så här. Sen fanns det en, jag kallar för Amerika-bakande. Då var det en klump här på, du fällde ut en vev. Sen vevade du ner utan. Sen kunde du ta och fälla ut. Det var ju rätt många du hade här. Ja, det har sagt det. Den vita här, vad var det för någonting? Det var en... Gul. En gul? Ljusgul, det är en 63. Jaha, och den röda jämte är... Det är en 61. En 61. Ja. Och så har vi en kombi. Den var 62, den blåa. Ja. Och sen den andra silverlila, den är 64. Silverlila en 64. Ja, och den som ligger på snedden där, det är en 62. Det är mycket rost. Det är väl, du ser ju bara här vad mycket. Den har jag också kört med så. Det var min första bil. Den jag köpte 72. Var det din första? Det var den första bilen, ja. Han hade också stått här nu och det blev inget med den heller. Den ljusblå färgen var det från början. Sen lackade vi en grön, mörkgrön. Och sen då det sista silverlila, taket och ja, du ser det här, det var lila. Och han såg väldigt fin ut när han var nylackad. Men sen har han stått för länge ute. De gillar att rosta de här bilarna va? Ja, det var ju ofta rost på skärmar här uppe och där nere. Det syns ju bara där, det är rostigt. Här har du också en kamera till med dörr på. Den kan nog öppna, den dörren då. Och vad rostig han var här då. Kexchoklad? Du ser, oj. Du ser det här. Den var väldigt bra. Men en kombi, de är väl inte så vanliga då? Nej, det är det inte då. Det är det inte. Det har varit meningen då att man skulle göra något med den. Men som sagt, och har tagit lite delar så, men nu har jag dem bara som förvarings. Då ser jag lite säte och sånt och lite så. Men det blir ju inget. Jag renoverar dem, det gör det inte.
Det är ju dumt att låta dem stå och förfalla så här. Ja, så är det någon som är intresserad så kan jag tänka mig. Ja. Men du, jag såg att du hade en till bakom hörnet. Ja. Och här ligger det en halv. Det är bara fronten här. Ja, den tog vi på en skot. Han hade gasfäst och skar av avt. Det syns. Och här står det en duett. Ja, det är bara skal. Det var brorsan som han tänkte han skulle bygga något av, men det blir aldrig. Hade du delar här inne med? Ja, lite grann. Sen är det lite soffor. Och herregud, mycket delar har du människa? här är det mycket trösklar. Sen är det lite skärmar, men det är lite grann fel på dem. Den är eventuellt rätt bra. Det är bara lite yttrast och så. Men den är rätt så okej. Men sen har jag många trösklar här, du vet, det är nya. Men om de skulle vara intresserade av att köpa en bil då kan man köpa delar av det också? Eller? Ja, förr vill jag inte sälja, men nu kan jag nog göra det. Att trösklar, sen det blir ju inte att jag byter någon tröskel med på någon bil. Nej. Då har jag ju trösklar här till exempel. Och du hade kylare där bakom också, säger jag? Ja, det har jag en del, men om det är okej eller inte, det kan jag inte säga. Men det är ju något det går att testa. Det är lite smått och gott här. Lite sådana här grillar. 1, 2, 3, 4, 5. Där 7 grillar. Vad ska du ha alla grejer till? Ja, det vet jag inte. Det är alltid kul att ha. Men du hade en PV här ute också? Ja, det är en 54. 444? Ja, det hette det då. Och den här har det stått sedan 1972? Ja, men då såg han ju rätt fin ut. Vi hade en 56 då vi köpte efter en släkting till oss. I och med att jag fick den gratis då hämtade jag och tänkte det kan man bara ta delar på. Men sen blir det inte, sen står han stått där sen dess. Jag har ju ingen huvud på, inga skärmar till exempel så. Du ser ju hur han ser ut in i där. Och det är inget golv kvar, det är flinta golven. Ja, börs och sånt och det har varit djur inne här med antar jag. De här damskärmarna, jag tycker det ser trots allt okej ut. Och även bakluckor här till exempel, den är ju, tror jag, är okej alltså, det är inget fel i den. Sen är det lite speciellt på koffångarna, den är ju rostig för sig, men det är speciell koffångare. Med sån här lampa i mitten där. Egentligen det är ju inte bra det står så här. Men vad ska du göra med den här då? ja, jag gör ju inget med den. Det får bara stå så. Men jag har sagt det är någon som vill hämta så får man göra det. Vilket intresse för Taunus? Ja, Taunus det har ju blivit alltså. Jag kom hit för att kolla på en cab och så blev det lite till. Ja, det blev lite till ja. Du hade, jag vet inte hur många Taunus du har haft på tomten. Det var 9 till plus cabben så 10 tar jag räknat att det var sammanlagt. Ja, det är fantastiskt. Ja. Hörru Magnus, nu ska jag ta och rulla vidare, men tusen tack för att du tog dig tid att visa upp dina bilar. Det var så kul bara någon är intresserad av det. Ja, det kommer det vara. Ja. Vi säger så länge. Det gör vi. Ja, hej på dig. Hej.